Hej allesammans och välkomna till ytterligare en kalenderöppning på min YouTube-kanal. Idag ska vi öppna ingenting mindre än Lancôme's. Och den kommer i en sån här liten fin sleeve. Den här har jag fått ifrån Lancôme eller L'Oréal Luxe. Och I'm very excited, den kom äntligen idag och jag är så himla taggad. Alltså den är så fin, kolla! Den är väldigt liknande, det måste ha varit förra årets antar jag. Mm, det är någonting som luktar jättegott här i. Det är något som luktar lite för gott, så det oroar mig lite att det är något som har gått sönder. Men den här kalendern är så himla fin och den är också otroligt opraktisk för mig att öppna. För det första så kommer ni inte se ett dritt och för det andra så kommer inte jag få plats med den. Men jag hoppas att ni är taggade ändå, alltså den är verkligen så himla fint. Den öppnar liksom som en bok och har en jättefin layout. Den här är absolut inte jättebillig, men de har verkligen steppat upp sin kalender de senaste åren, så att jag har stora förhoppningar på den här Lancôme kalendern. Jag kommer lämna en reklamlänk här nere och ni får kika om ni är sugna, helt enkelt. Nu hoppar vi in i den här. Jag vet inte riktigt hur jag ska lägga den, jag lägger den lite på sniskan. Den här luggen irriterar mig lite. Ska jag bara peta den bakom örat kanske. Så kanske, så jag blir av med det lite grann. Låt oss öppna Lancôme's adventskalender 2021. Glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Jag tävlar ut massor av adventskalender på min kanal och även på min Instagram om ni är sugna att kika. Först och främst så är det La Jennifique. nej, den heter inte La, det är Advanced Jennifique ifrån Lancôme. Och det här är deras 10 ml serum. Det här är deras bästsäljare skulle jag tro. Och jag läste någonting igår, jag pratade med, jag hade en kompis över här och sen har jag googlat lite efter det. Att den här lanserades samtidigt som The Body Shop's Drops of Youth serum, eller serie. Och vid det tillfället så ägde ju L'Oréal både Lancôme och Body Shop. Så jag ska spara den här för jag ska göra lite undersökning om det finns ett samband. Men det här är i alla fall ett återfuktande härligt gott serum som är väldigt populärt ifrån Lancôme. Lucka nummer 2, de är som små hus som man öppnar dem liksom från toppen på husen. Supergulligt. Och alla har lite papper på sig som vi givetvis bara slänger iväg. Sedan har vi i lucka nummer 2 deras Advanced Jennifique Light Pearl Eye och Lash Concentrate. Nu är frågan, är det då, är det snurr, vad är det? Eye och Lash, är det då ett franskt serum? Det måste ju vara som ett serum under ögonkrämen, eller? Jag har inte testat det här i alla fall, jag vet inte riktigt vad det är för någonting. Men det kanske någon av er vet, i sådana fall så skriver ni det här nere. Spännande, än så länge. Ganska små storlekar. Det här är återigen en ganska, jag ska ha en liten sax här för jag behöver klippa upp några av husen. Det här är ju som sagt ett ganska dyrt märke, jag förväntar mig inga superstorlekar. Eftersom det är som det är liksom. Men kalendern har varit okej. Nästa är i alla fall en liten burk och där är det också ifrån Jennifique-serien, så är det deras Youth och Light Infusing Eye Cream. Och det här var en ganska schysst storlek, en ögonkräm räcker ju så himla länge. 5 ml är ganska standard på de här teststorlekarna. Men jag kanske får testa, jag kanske får spara de här jag vill alltid säga magnifik, men Jennifique-serien. Jag vet att den är otroligt populär och ja, jag skulle gärna testa hela serien, om jag ska vara ärlig. Det är en sån här serie som jag är ganska nyfiken på, för den är med överallt, det pratas överallt, det är mycket sponsrat om den och så. Och jag gillar generellt Lancôme's produkter väldigt mycket. Mycket av sminket är ganska basic. Och det kanske som ni ser på mig, jag är inte super basic alltid, men jag tycker att det är väldigt roligt. Och jag tror att deras hudvård, jag tror att jag skulle tycka om det. Om ni skulle vara sugna på en Jennifique-test, så se till, för då köper jag hem de grejerna. Lucka nummer 4 är här uppe i hörnet då. Där har vi en mascara tror jag. Och Lancôme gör så trevliga, yes! Det här är Monsieur Big. Som ni kanske vet, nu ska ni få höra mina fransar igång till. Så jag har typ inga naturliga fransar, jag har haft lösögonfransar på mig varje dag i 5 års tid. Typ, eller varje gång jag sminkar mig i 5 års tid. Jag har sista året börjat använda fransserum av olika slag och fått jättefina resultat. Den enda mascarorna som jag någonsin har tyckt är wow efter mina Lash Princess mascara från Essence, det är Lancôme. Jag tycker Lancôme, det är deras bästa produkter tycker jag. Det här är Monsieur Big. Mina favoriter är Hypnose och Hypnose Dolls tror jag den heter. De är så bra. Lancômes bästa produkter tycker jag är deras mascaror. De är verkligen värd prislappen tycker jag. Och det säger jag inte
mjukt inte. För att jag är ju inte ett jättebig fan av att testa nya mascaror. Men jag älskar Lancomes mascaror. Jag har en annan här som jag håller på att testa det från Lancome. Som jag har testat nu ett tag. Och det är Lash Idol. Jag tror att det är deras senaste. Den är också jättetrevlig. Den har en väldigt, vad ska man säga, bulkig silikonwand. Jag gillar dem supermycket. Den där är kanonbra verkligen. Det var 4 i alla fall. Låt oss fortsätta. 15 är det. Sa jag inte att jag skulle ha 5 eller? Jo, 5 var bredvid 2an. Ska vi se, här är det en liten tub primer tror jag att det här är. Det här är, ja, det är prep och matte. Refreshing mattifying makeup primer, all day hydration. Jag kan säga att den här är väldigt nermattande, det finns ingen hydration i den här. Jag skulle bli öken om jag använder den här, men den är jättetrevlig om man är oljig. Jättebra sak att lägga typ i T-zonen och så, om du är väldigt oljig eller glansig under dagen så är den här superbra. Jag har också, det där är min hund, oklart vad han vill. Ett skall är... Mamma kommer hjälp mig med någonting. Bollen har rullat under något eller leksaken sitter fast i något eller så. Jag får se om det kommer ett till. Då får jag springa och hjälpa honom. Den är också jättetrevlig kan jag säga att lägga på en... Jag ska se om jag har någon sån typ av pensel här. Men en stippling brush. Jag använder inte det så jätteofta. Jo, här har jag en som jag tycker om. En stippling brush då som är lite så här. Jag brukar också ta lite så och köra över foundation. Givetvis inte om man har använt den alldeles för matt eller alldeles för mycket puder. Men den är superbra att preppa mig över faktiskt. Om man vill testa. Den är kanon. Men inte på mig. Jag är alldeles för torr. There is no hydration. Nu kommer det ett skall till. Det betyder att jag måste gå. Men vi öppnar lucka nummer 6 först. Och i lucka nummer 6 tror jag det är ett litet läppstift. Nu ska vi se, det är det. Det är deras det här med jävla franska hörni. Det är deras läppstift i Ruby Cream. Det är så snyggt. För det första ser ni att bulleten är speciellt utformad, så himla fin. Och färgen är så fin. Det är verkligen Ruby Cream alltså. Den beskrivningen är bra. Ruby för mig är ju en röd, men det här är verkligen som en väldigt nervitad röd. Jag vet inte hur jag ska förklara det. Superfin färg. Lucka nummer 7. Låt oss se vad som är i lucka nummer 7. Det är någonting lite större. Ska vi se här. I lucka nummer 7 så är det en La Vie Est Belle. Så säger man absolut inte, men jag har gett upp. Det är i alla fall en av deras bästsäljande parfymer. Deras dusch. Jag känner min son väl. Det var en boll som låg på ett ställe där han inte vågade gå. Men det här är alltså en av deras bästsäljande dofter skulle jag säga. Den doftar jättegott och det här är då duschgelen. Alltså... Den luktar jättegott, men det är inte min typ av doft. Nej men det är inte det, den luktar jättegott. Och jag kan inte berätta för er vad den doftar, jag är superledsen men jag är värdelös på att beskriva dofter. Gott och blommigt och det skulle kunna funka, men det blir liksom inte en favorit hos mig. Helt okej produkt att ta med i en kalender tycker jag dock. Nu ska vi se här vart vi var nu då. Tappade jag all fokus. 8 är också lite större och det är då body lotionen i samma. Det är deras fragrance body lotion i La Vie Est Belle. Nu kommer ni höra hunden som leker med bollen som en tok på hela golvet. Snälla, kan man inte uppföra sig 2 minuter medan mamma jobbar? Tydligen inte. Luktar jättegott som sagt, de är bara inte min typ av doft. Dock så är, tror jag att den är jättemångas typ av doft. Mian är också en lite större lucka. Det här är deras micellärvatten. Jag har som sagt testat lite. Hudvård från Lancome, mer smink tror jag än hudvård. Fan, man har testat mer än vad man tror vet när man börjar gå igenom i huvudet. Men micellärvatten är i alla fall inte en typ av produkt som jag använder på en daglig basis. Jag gillar oljerengöringar och, alltså en dubbelrengöring med en oljerengöring och en traditionell rengöring efteråt. Och jag använder helt enkelt inte ett micellärvatten. Den här har ros i sig, doftar inte jättemycket, jo kanske. Ja, inte jättemycket, men den är helt klart parfymsatt. Och det är micellärvatten. Och det är väl ändå roligt, tycker jag. Men, ja. Det handlar ju om preferens, såklart. 10, där har vi ögonremovern. De är inte så bra inslagda, jag ser igenom. Det här är deras bifas, alltså att den är i 2 faser som man skakar, lägger på en bomullspad, håller emot ögonsminket några sekunder och gnuggar försiktigt av. Den här är jättebra, den här tycker jag jättemycket om. Och den tar verkligen bort allting, franslim, vattenfast mascara, alltså allting. Brow soap, you name it, tar den här bort, den är jättetrevlig. Och den är verkligen snäll. Mina eksem som jag har på hela mina lock irriteras inte alls av den här, så den är trevlig. Stor chans att jag bara håller den här faktiskt. För den är väldigt, väldigt trevlig. Om jag gör testet på Jenny Fick, då, och ni vill se det,
då köper jag nog en full rutin ifrån Lancome i så fall. Så då blir det lite sånt också. Sedan i då lucka nummer 11 så är det en av deras absolut mest populära produkter. Den här är alltid med på GVP, om ni någonsin har fått en GVP med Lancome, alltså gå på köpet. Det är deras Multilif Ultra Cream. Den har SPF 30, den ska jobba mot hudpigmenteringar, den ska vara väldigt återfuktande och den är lite fetare än en traditionell dagkräm. Alla Lancomes produkter är egentligen ganska parfymerade. Jag tycker att det är värt att nämna, för att alla fixar ju inte det. Så de är ganska parfymerade alltihop. Men det är anti-wrinkle, firming, chu-chu-chu, really nice. Storlekarna är inte jättestora. Och det är det här vi har pratat lite om, de här märkeskalendrarna. Jag säger det förut, jag har sagt det igen, för att alla tittar inte på alla videor. Jag är ledsen om det är tjatigt, men de här kalendrarna med ett märke, de är gjorda för människor som ett, älskar märket och redan vet att de kommer använda massor, eller två, är nyfikna på märket och inte vet vart de ska börja. Då är det här en jättebra kalender, kan jag säga rakt upp och ner. Den är väldigt typisk Lancome-kalender liksom. Och så gäller det alla de här märkeskalenderna. Så det får man ha lite i åtanke, att det kanske inte är till alla konsumenter. Jag har i alla fall lucka nummer 12 här borta i hörnet. Jag skulle gärna vilja se lite mer smink, om jag ska vara ärlig. Jag tror inte kanske att vi får jättemycket mer. Vi har fått, nej, varför gör de så här? Det här har hänt innan. Det här är Lancomes Long Lasting Softening Concealer i 02 Beige Sable. Den här är för mörk för mig för det första. Det här är inte okej. Vi vill inte ha färgade produkter i våra kalendrar. Det är ute, we don't want it. Vi har aldrig velat ha det, men det finns ingenting som är mer exkluderande än det här. Absolut ett minuspoäng. I will not accept it. I don't like it at all. Det tänker jag verkligen inte. Även om jag tycker att kalendern hittills är ganska okej, så tycker jag absolut inte att det där är okej. 13 är det dags för nu då. Det är en till burk, det är en tung burk. Ah! Det är deras Cream Fondant Soft Cream. Det här är en av deras lyxigaste serier, om inte jag missminner mig. Och den här sparade jag från förra årets kalender och har älskat alltså. De här är så trevliga. Jag skulle säga att det är, vad ska man säga, det är en rosdoft i den för övrigt som inte alla kanske älskar. Men det är en väldigt rik och härlig kräm som också gör jättefin under foundation. Och den här är supertrevlig och så himla snygg. Och tung. I like it. 13, nej 14 men nej, förlåt. I 14 så har vi, det har vi inte fått innan tror jag. Det här är från samma serie då, Absolut. Det är deras serum för ögonen. Och det här är 5 ml. Vilket är ganska stolt, men det var ju det här med ögonprodukt. De är jättedryga, det behöver så lite runt ögat. Så det var ändå kul, den har jag absolut inte testat eller pillat i någon gång. Så det tyckte jag var lite roligt. 15. Jag hade önskat att vi hade fått några större storlekar så det hade känts lite liksom lyxigt ordentligt. Sedan har vi också ifrån Absolut, den serien då, Precious Oil. Den har jag inte heller testat, de här måste jag nästan behålla. Eftersom jag tyckte så mycket om den här krämen förra året. Jag fick både dag- och nattkräm. Och tyckte jättemycket om. Så kanske får behålla dem. Vad var det där då? 15. Då är det dags för 16. Han är här borta på hörnet. Han är lite större så vi kan hoppas på något i full size nu då. Pensel. Nej! Mascara! Åh! Det här är Hypnos som jag pratade om. Det här är det här är... Jag tror att det här är min favorit från Lancome av allting jag har testat. Den här är så bra, jag är så glad att den här är i fullstorlek. Och den här kostar nog typ 300, jag vet inte, 59 kanske. Den här är dyr ändå, och vi fick den i fullstorlek. Precis när jag satt och gnällde över att det kunde komma någon fullstorlek. Det var verkligen kul. Alltså verkligen, verkligen. Makes me happy. 17 tar vi då, den är också här borta på hörnet. Vi har några ganska stora luckor kvar, så jag hoppas att det kommer några mer fullstorlekar. Vi har ett läppstift till tror jag. Det här är deras Absolute Rouge Drama Matt. Älskar ändå att det kommer ett rött läppstift. Alltså det är svårt, jävla vilken fin vibe. Det är svårslaget med ett rött läppstift. Och vi har faktiskt inte fått så många år. Och det är ändå juletider. Jag tycker det är jättekul, jättefin. Jag älskar också den här storleken på läppstift. För ärligt talat, hur ofta går vi igenom läppstift då? Inte jag i alla fall. Inte alls faktiskt. 18, vad var det där då? Nej, det måste ha varit 18.
Harley skulle skälla ut brevbäraren, så jag fick pausa en gång till. Men i lucka nummer 19 så är det deras toner, och det här är deras återfuktande toner som är lite tjockare konsistensen. Jag vet inte om ni ser det, men den är, ja, den är lite rikare i konsistensen. Supertrevlig återfuktande toner som man kan klappa in i huden. I really like this från Lancôme. Den här är super trevlig. Den här har jag någon gång i livet hittat genom kalendrar och sedan köpt i full storlek. Sedan har vi 20 då, låt oss se om vi kan få upp ett litet hus. 20, det är någon typ av burk, det är väl nattkräm då? Nej, det var det inte. Vi har fått Hydra Sen. Och det här är deras gelkräm som är, det är 15 ml. Det är deras gelkräm, det här måste också vara en av deras bästsäljare. Men det är en ganska, jag skulle säga att den är ganska lätt, mina mått mätt, ansiktskräm som passar perfekt under makeup och för en lite, inte supertorr hud utan mer en normal till kombination kanske. Supertrevlig, och 15 ml är ändå ganska schysst. Var det 15 ml av andra med? Jajamän, det är ändå ganska schyssta storlekar måste jag säga. Det är inga liksom, det är inga galna storlekar, men det är ändå OK storlekar. 21, där har vi en, ja varför inte. Vi har en full storlek och det är deras anti-dryness hand cream. Den här tror jag inte att vi har fått tidigare år, men jag är faktiskt inte helt säker. Jag har i alla fall inte använt den här, tror jag. Nej, jag tror inte att jag har det. Så kul, handkräm är ändå bra. Det här ser ut som att det är, nej jag vet inte om man säger, gud. Det är i alla fall någonting honey och rose water. Jag har gett upp det där med stavningen, ni blir bara arga på mig. All skin types, even sensitive. Älskar handkräm. Jag har fått så lite handkräm och läppbalsam i år. Så jag blir verkligen genuint pissglad av att få det. För att vi har fått så himla lite i år. Lucka nummer 22, jag tror att det här är en babymaskara till. Ja, det är Lash Idol mini mascara och det är den jag visade tidigare. Jättetrevlig mascara, den kommer ni absolut vilja testa. Det tycker jag ändå är kul att de skickar med, men jag är så glad att vi fick fullstorleken ifrån Hypnos. I'm keeping that. 23 är den här borta. Och det är, nej, vad tråkigt. Vi har fått en till scented body cream och det är till Idol, alltså deras parfym. Den luktar ju väldigt gott. Men vad tråkigt, kunde inte vara någonting annat i lite större storlek. Lite snålt tycker jag. Lite snålt. Men jag kanske inte riktigt är, jag kanske inte riktigt är kunden till den här. Och i lucka nummer 24 så är det en liten parfym och det är också Idol tror jag. Det var inte så jättekul. Det är en, jag älskar dock när de gör det här, det är Idol. Det är när de gör samma förpackning som de vanliga parfymerna fast i liten storlek. Alltså det är så bra. Den här luktar jättegott men den är inte för mig. Med det sagt, jag skulle säkert använda den, jag kommer säkert spara den här. Jag tycker de måste spara den här typen av söta små parfymflaskor. Det var allting för Lancôme svenska kalender 2021. Jättetacksam till L'Oréal Lux att jag fick den här utav dem. Så att jag kunde öppna den här på min kanal till er. Jag tycker att det är en okej kalender. Jag tycker att det är en väldigt bra kalender om man verkligen är sugen på att testa Lancôme. Jag hade kanske önskat att de inte behövde ha tre stycken såna här typ scented kroppskrämer. Utan snarare i så fall kanske ha duschgelen ifrån La Vie Esbelle och sen en liten parfym i det. Men med det sagt så tycker jag att det är en ganska trevlig kalender. Jag älskar att vi fick en full size mascara och så. Och som sagt, är man sugen på Lancôme och vill testa det så kommer man inte att bli besviken tycker jag. För det är en väldigt bra mix att testa ifrån för att sen köpa fullstorlekar. Men den känns tyvärr inte jättelyxig tycker jag. Vad tycker ni? Det måste jag ändå säga. Kanske börjar jag att bli, du vet, lite så trött på kalendrar och är så här. Why did they put this in? Hade jag öppnat den här tidigare så kanske jag inte hade varit lika negativ, men jag vet inte. Jag tycker att det är en trevlig kalender, men det är absolut inte mer än så. Tack för att ni tittade på dagens video, glöm inte bort att prenumerera om du inte redan gör det. Och sen syns vi igen i min nästa video. Hej då!